Hej, jag heter Johan. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Tänkte vi skulle kolla på ekvationssystem och ett supertrevligt sätt att hantera sådana som heter substitution. Substitution är en jättebra metod inom matematik i allmänhet och säkert andra delar av livet också. Det handlar om att byta ut någonting. Att substituera är att byta ut någonting. Och det är det vi ska göra. Vi har ett ekvationssystem och då kommer vi byta ut en av variablerna mot någonting annat. Och så får vi något som blir lättare att lösa. Och det är inte så dumt. Tänk dig att du är ute och går i skogen och sen så dyker upp en trollpacka som säger: lös det här ekvationssystemet, annars förvandlar jag dig till en padda. Så har trollpackan liksom lurpassat där, eller det kanske en häxa som lurpassar först. Det spelar mindre roll. Då blir man lite så här svag i knäna, men vi är inte så rädda för det, för vi kan hantera ekvationssystem. Och jag tänker visa dig hur, så att du också klarar det här, klarar ur en sån här knipa. Först ska jag dricka lite te. Så, te är också en bra grej, Johan. Här ska vi se. Vi har två stycken ekvationer, två stycken samband mellan x och y. Och de ska vara uppfyllda samtidigt. Vi markerar den här klammern här, så att de här hör ihop. Det är inte bara någon som råkat skriva dem bredvid varandra. Den här första raden säger att y är samma sak som 2x minus 1. Och den andra raden säger att 5x plus y är samma sak som 13. Om vi tar 5 gånger x och lägger till y, då får vi 13. Okej. Tar vi y så får vi samma sak som om vi skulle tagit 2x och dra bort 1. När vi har någonting så här snällt skrivet, så att y eller den ena variabeln står själv, då kan vi säga att vi har en substitutionsformel. Det är ett fint ord som vi har lite grann kommit på, som är bra att ha. Substitutionsformel. Det är en formel vi använder, eller ett samband vi använder för att byta ut en variabel mot någonting annat. I det här fallet så kan vi ta y när det dyker upp och byta ut mot 2x minus 1, för vi vet att de här två är lika mycket. De är samma sak. Om vi använder det på den här andra ekvationen. Använd här. Vad får vi då? Jo, då får vi, det här leder till, det kan man skriva en sån här pil, det betyder leder till. Här under så står det då 5x plus, och sen så skriver jag inte y, för y ska vi byta ut. Och det står här att y är samma sak som 2x minus 1. Och är jag smart här så skriver jag en parentes runt, för det kommer hjälpa mig i framtiden. 2x minus 1 är lika med 13. Observera, det här, alltså, här har vi bytt ut y här mot 2x minus 1. För det säger vår substitutionsformel att vi får göra. Y är samma sak som 2x minus 1. Så det kan vi göra det här. Och simsalabim, vips, pips, så har vi fått en ekvation som bara en obekant, en variabel. Och då kan vi lösa den. Tar vi och förenklar lite grann här. Tar och skriver dubbelpil. Dubbelpil får man skriva när man kan gå fram och tillbaka. Men det tänker jag inte gå in på nu. Nu ska vi se. 7x. För 5x plus 2x till så har vi en minus 1 här. Minus 1 är lika med 13. Okej. Okay. Då tar vi och lägger till 1 på båda sidorna för att få x:en själva. Då får vi 7x är lika med 14. Och det jag gjorde här var så att jag la till 1 på båda sidor. Aha, och då blir det ganska lätt här. Men jag tar sista steget och skriver ut det också. För jag är så noggrann. Jag delar med 7 på båda sidor. 7x delar med 7, det blir x. 14 delar med 7, det blir 2. All right. Då kan vi göra en sån här. När vi har hittat vad värdet på en av våra variabler. Det här säger liksom på något vis att x är lika med 2. Så det här påståendet vi har här uppe, de två ekvationerna, de leder till så småningom att x är lika med 2. Mm-hmm. Men vi vill veta vad y är också, annars kommer vi bli en padda. Och det vill vi inte. Så därför gör vi en grej till här. Vi tar och sätter in det här värdet nu i vår substitutionsformel. Använd x lika med 2 i substitutionsformeln. Okej, och vad får vi då? Jo, då får vi att så här,
Y är lika med 2x minus 1. Y är lika med 2x minus 1. X är lika med 2. Så det här är lika med, det är fortfarande samma sak vi skriver. 2 gånger 2 minus 1. Och det här blir 3. Okej. Okay. Så då vet vi att x är lika med 2. Y är lika med 3. Så där. Kan vi sätta små hjärtan runt om också. Det känns som en sån dag. Okej, okay, och är man listig nu så tar man och dubbelkollar så att det här stämmer. X är 2 och Y är 3. Låt oss dubbelkolla det då. Y, det är 3. 2 gånger X, 2 gånger 2 minus 1. Ja, 3 är lika med 3. Det stämmer bra. 5 gånger 2, det blir 10. Plus 3 till blir 13. Stämmer också bra. Stämmer. Kontroll visar att det stämmer. Där. Gött. Då klarar vi oss från den onda häxan. Låt oss gå igenom väldigt snabbt vad det här var för någonting nu då. Jo, vi har ett ekvationssystem som i det här fallet var snällt. Det kommer inte nästa ekvationssystem vara på samma sätt. Där har vi en substitutionsformel. En av variablerna står själva. Steg 1. Hitta en substitutionsformel. Steg 2. Använd den i den andra ekvationen som du har. Så en ekvation blir substitutionsformel. Den andra är där vi använder substitutionsformeln. Steg 3. Lös den andra ekvationen. Lös den andra ekvationen. Steg 4 blir att använda lösningen in i substitutionsformen. Resultatet. Där. Och steg 5 ska vi inte sticka under stolen med kontrollera ditt svar. Där. Eller din lösning. Så, det är substitution. Vi har sett den enklaste varianten av substitution. Det kommer mera. Här fick vi en substitutionsformel serverad för oss på ett silverfat. Och så är inte livet alltid. Så vi kommer att kolla mer på det här i nästa video. Hej då!